Så där, jag ska bestämma vinkeln v i hela grader om sinus för vinkeln är 13 21 delar. Så vinkeln v, då får jag ta arcsinus på båda sidor. Så arcsinus 13 21 delar. Så vinkeln v är ungefär lika med. Och istället för att skriva arcsinus så kan jag skriva sininvers och det är det som står på miniräknaren. Ta parentes 13 genom 21. Och då blir det 38 grader.